Hej allihopa och välkomna till en ny video. Jag tänkte att jag ska starta en kort liten Sims 1 Let's Play. Jag tänker med att den här serien kommer vara kanske 5 delar, någonting sånt där. Beroende på hur ni tycker om den. Kanske lite mindre eller något sånt där. Ungefär 5 delar i alla fall. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Idag så tänker jag att jag ska starta en ny Let's Play och det kommer bli en Sims 1 Let's Play. Och jag tänker mig att det här kommer bli en ganska så kort Let's Play, utan mest bara för så här att det ska vara lite kul att kolla tillbaks och så. Jag tänker att den kanske blir ungefär 5 delar. Jag tänker att vi ska börja med att göra den här familjen. Den första medlemmen i familjen får heta Patricia Simpson. Och hon heter Simpson just för att vi spelar Sims. Jag gjorde ju någon video när jag spelade med Sims 1 Pets för inte så jättelänge sedan. Strax innan husdjur kom till Sims 4. Och då fick ni se lite grann, ni som har sett den videon. Men om ni inte har sett den videon eller sett Sims 1 tidigare, så är det här liksom själva cast. Det här är det enda man kan göra, det som ni ser. Och när man ändrar hår eller ansikte så ändrar man liksom både hår och ansikte. Det är så det funkar helt enkelt. Så jag ska helt enkelt hitta någonting som jag gillar. Jag gillar det här frillandet, det ser väldigt fancy ut. Men jag tänker att jag ska inte ge någon jätterik familj, utan jag kommer ge en normal familj och så tänker jag att jag ska jobba och skaffa barn och sånt där. Så jag tänker att jag gör ett par. Det där var också så här fancy hår. Gud, vad är det här? Det är typ en zombie eller någonting ser ut som. Gud, jag kommer inte ihåg var vi började bläddra, ifall vi har bläddrat förbi alla än. Man kan ha blått hår. Jag tänkte väl att jag ska nog bara ta en vanlig frisyr. Okej, så jag tänker att vi kan börja med det här håret. Bara så här brunt vanligt hår. Så ska vi bara välja en klädsel och det finns väldigt många olika typer av klädslar. Men jag tänker att jag bara ska ta någonting som ser ut som vardagskläder. Och man kan inte ha så här festkläder och pyjamasar och sånt kan man inte välja. Utan man väljer liksom bara deras vardagsoutfit. Jag känner inte att det är någon som jag gillar så där jättemycket, men jag antar att det här är kanske mer 90-talsmode eller någonting. Det här ser väl dock ganska normalt ut, ett par byxor och en tröja. Vi kan köra på det. Och sen får man ändra hennes personlighet genom att ge poäng så här. Jag tänker hon ska vara ganska så ordningsam och trevlig. Så hon kan väl vara typ sådär, tänker jag. Hon blev kräftan. Klar. Och det känns, alltså jag vill typ alltid ha alla så att de är ganska i mitten. Jag brukar aldrig göra någon extrem sim. Och nu ska vi då göra mannen i förhållande. Det skulle vara kul att ge han typ rosa hår. Men jag vet inte. Här ser den ju mer ut som en snyggare sim. Vi kanske ska köpa den där frillan. Ska vi se vad vi kan hitta för kläder till honom. Det finns ju väldigt mycket. Man kan ha så här grekisk klädstil, men jag tänker väl att vi kanske inte ska köra på det. Fotbollskläder. Jag vill typ bara hitta ett par byxor och en vanlig tröja. Det här är ju en ganska vanlig stil. Jag tänker mig mer att jag vill ha långbyxor och en långärmad tröja. Jag vet inte om det finns riktigt. Det här. Så kanske jag tänker mig ungefär. Så ska vi göra hans såna här. Jag tycker det är så här irriterande att man inte kan göra dem. Typ att de har jättemycket på allt. Eller jättelite på allt. Man måste liksom dela ut de här poängen. Och så måste vi komma på ett namn. Han får heta David. Jo, man kanske kan göra klar även fast man inte har delat ut alla poäng, jag är inte helt säker. Men ja, jag tänker att han kan få vara lite mer aktiv och lekfull. Jag vill ju att han ska vara trevlig. Så han får vara i mitten på det och sen kanske han är... Ja, det är lite mindre ordning på han.
Så de får lite olika egenskaper och då är vi klara med han. Och jag tänker att det här får vara familjen. Så då ska vi flytta in den här familjen och vi har ju lite olika ställen som vi kan välja på. Jag tror att det finns olika storlekar på tomter, för de är ju i alla fall olika dyra och sånt där. Hur mycket pengar har jag? Jag vet faktiskt inte om det finns. Jo, det står där. Där har de nästan 6 000 kvar, så de har väl 20 000 och börja med. Vi skulle ju kunna hitta något så här färdigt hus. Jag funderar faktiskt på om vi ska flytta in dem i det här färdiga huset, så kanske vi kan bygga ut eller någonting sen. Jag skulle ju kunna bygga ett hus själv också. Här är också ett hus de har råd med. Bara för 10 000. Det ser ut som att det är 4 rum totalt. Här är det. Det här ser ut att vara 5 rum, lite större. Det här har vi också råd med. Det ser ut att bara vara 3 rum. Gud, vilket ska jag ta? Jag funderar kanske om vi ändå ska ta det här stora huset. Gud, alltså hur länge kan man fundera på vilket hus man vill ha? Man kan ju också ändra kvarter här uppe, men jag orkar inte göra det utan vi kan låta dem bo i det första kvarteret. Här finns det ett till hus, men jag kan inte riktigt se hur det ser ut. Okej, vi tar det här huset och sen kanske vi kan bygga om det. Gud, vad fort. Det var typ ingen laddningstid alls. Det är väl för att det här spelet är så gammalt och det inte kräver så mycket. Men ja, jag tycker det var ett ganska fint hus. De har massa planter. Jag tror att vi måste vattna dem i alla fall för att de ska överleva och sånt där. Men vi får i alla fall inreda, så det är ändå ganska kul att ja, vi slipper möblera det. Eller gud vad säger jag, vi slipper bygga huset, men vi kan i alla fall få inreda det. Så här ser det ut. Jag blir alltid så förvirrad när jag använder de här pilarna. Jag förstår typ inte var någonstans jag är, så jag kommer inte hålla på och ändra runt. Jag gjorde det nu bara för att ni ska se hur själva huset ser ut. Men vi ska gå in i köplagget och det här ser inte direkt ut som badrumstapeter, men ja, de får ha dem där. Och jag måste verkligen tänka nu. Ni kan i alla fall se att de har ja, olika mycket komfort. Den dåligaste toaletten har ändå mycket blåsa, men den har ingen komfort eller rum eller sånt där. Men jag tror att vi börjar med den sämsta toan. För vi måste ju se till att vi har råd med allting som vi behöver. Så vi tar det där. Och så ska vi ha någon slags dusch. Eller ska vi ta ett badkar kanske? Jag vill snurra runt det där. Åh gud, de har typ... De har knappt några pengar kvar. Vi måste ha en säng i alla fall. Ja, vi kommer bygga ut sen förmodligen när de får ett barn. Och för er som inte vet, när... Alltså i Sims 1 så åldras de inte. När de får ett barn så får de en bebis. Och jag tror att bebisen kommer åldras till ett barn efter några dagar. Men mer än så åldras inte simmarna. Så man kan väl spela med dem hur länge som helst. Jag tror att jag tänkte att man ska ha köket här och sen vardagsrummet upp där borta. Så vi tar in spisen där. Vi måste ha ett kylskåp. Och ja, man kan inte heller ändra färgerna, utan det är liksom den färgen som det är. Så är det helt enkelt. Vi kan vänta lite. Eller vi kanske kan köpa en diskmaskin på en gång ändå. Jag vill ha en sån här sopmaskin. Jag hoppas att de kan förbereda maten uppe på de här och att vi inte behöver någon bänk. Det borde vara så tycker jag, men jag är inte helt säker. Vi behöver ha en soffa. Sen när de får mer pengar så kommer jag självklart att dekorera om och sånt där. Undrar om man kan ha... Man kan säkert inte ha en tv uppe på. Kanske ifall att man har råd med att köpa en stor tv, men jag tror inte jag kommer ha råd. Men om vi sätter soffan här och tvn i det här hörnet så kanske de kan kolla på tvn. Jag spelar inte Sims 1 så ofta, så jag är inte jättebra koll på hur det funkar. Jag vill hellre ha den här tvn, känner jag. Och man kan inte sätta det snett, utan man kan liksom bara sätta det rakt. Så jag är lite osäker om de kommer kunna se tvn, men det känns... Alltså jag tror de kommer kunna göra det. Vad mer? Vi kanske behöver ett matbord. Jag vet inte om de kan stå och äta. Och det här hatar jag i Sims 1. Ni kan ju se hur stort det här bordet är. Jag tror inte... Jo, det finns lite mindre, men de var dyrare.
Vi kan ju ta det här stora bordet. Vi kan ha, då kan vi ändå ha 4 sittplatser runt om det. De här dåliga röda stolarna. Jag hoppas att de kan ta sig runt här, men det är ju en hel ruta emellan, så de borde kunna ta sig runt. En telefon måste vi ju köpa. Det glömmer jag ofta eftersom att i Sims 4 så finns ju redan telefoner. Jag undrar om vi behöver en brandvarnare. Det kanske inte finns det någon brandvarnare. Jag har inte sett någon så det kanske inte finns. Lampa kan väl vara bra. Jag vet inte hur mycket de behövs för att lysa upp i spelet, men vi kör några sådana här fula röda lampor. Och sen tänker jag mig att vi vill ha en bokhylla. Vad man nu kan hitta det. Åh, vad är det här för någonting? Matlagningsskrin. Ja, men en vanlig bokhylla. Och jag tror att det är allting vi behöver, så vi kan väl börja så får vi köpa till saker sen. Det är ju, jag tror att det är bra att ha lite pengar över också. Det går ju inte att göra så att simmar och sånt där är gifta i början, så vi får helt enkelt göra så de lär känna varandra. Först så ska vi leta efter ett jobb. Oj, vad med det här? Mystisk man. Det känns lite konstigt att man inte har vänt kameran mot ingången, men jag vet, det känns bra att ha en vänt på det här hållet. Det känns som att jag ser allting. Okej, det enda jobbet idag som finns är popcornförsäljare. Hon kan få ta det. Jag tänker att jag väntar nog med att han får ta ett jobb imorgon. Så att de kan få olika jobb, för det känns lite tråkigt om de ska ha exakt samma jobb. Men då kan de få lära känna varandra. Än så länge så behöver vi inte ha några sådana här kunskaper för att bli befordrad, tror jag i alla fall. Eller jag antar att man kan bli befordrad, det måste man ju kunna. För jag har för mig att det kommer dyka upp som att det är liksom inringat på det de behöver sen. Vi får helt enkelt se om det stämmer. Men de ska som sagt lära känna varandra, för jag tänker att de ska gifta sig och sånt där. Så vi får låta dem prata lite grann. Underhåll, skämta, underhåll, jonglera, underhåll med dockor. Vad roligt. Kan vi snabbspola lite så att det inte tar... Oh, gud. Gud vad fort det gick att snabbspola. Dansa. Alltså gud, kan jag zooma in mer? Och när jag slutar leka med dockorna precis när jag skulle snurra runt. Jag tycker inte grafiken är så extremt dålig. Alltså de är inte så bra, men kolla på den här soffan. Grafiken på den är inte så himla dålig ändå. Så. Jag vet inte, gud, hur bra vänner är ni? Ska se. Åh, de är vänner. Och nu har de fått lite besök av familjen Gott. Varför kan jag inte prata med henne? Skaka hand. Ja. Vi kan fokusera lite mer på att bli vänner med dem senare kanske. Men gud. Kommer han att börja bråka? Nej, han kanske skämtade. Det såg ut som att han bråkade med eller någonting, men jag tror att han bara skämtade. Men vi kan fokusera på dem lite senare. Just nu vill jag bara att de här ska liksom kunna få ett barn. För jag antar att hon kommer behöva vara gravid några dagar innan barnet kommer. Och innan, jag vill ju liksom att barnet ska bli ett barn innan jag slutar den här serien som inte kommer vara så lång. Så vi får skynda på så att vi hinner. Jag undrar om de kan kyssas. De är vänner. Vi kan ju prova. Eller ska man flörta först kanske? Ljuva ord. Vad gör ni nu? Flörtar ni nu? Nej, de är inte vänner längre. Jag tror att hon tog emot hans flörtande bra, men jag vill ändå att de ska vara vänner liksom. Vad är det nu då? Är ni griniga? De kanske inte mår så bra. De kanske har ledsnat på varandra. De kanske inte vill prata med varandra hela dagen. Så jag tror att vi ska ta hand om dem lite, så kanske vi fortsätter sen. För det känns som att de började bli griniga. Hon kanske kan servera lite mat så kan familjen Gott komma och äta med dem också förhoppningsvis.
Okej, nu börjar de prata en massa igen. Alla ska in på toan samtidigt såklart också. Nej! Hallå, ta ett mellanmål. Det var väl onödigt. Ni kan... Åh gud, man kan inte säga ja någonting mer än. Har de fått en ny tidning? Ja, de har fått en ny. Gud, det gick fort. Oj, det har kommit en katt. Hallå, hur pausar jag? Undrar om man kan prata med katten. Hälsa på. Jag vet inte vad katten tog väg. Eller är det en hund? Jag kan zooma ut lite kanske. Var är den? Jag vet inte var den tog vägen. Här verkar den ha kissat i alla fall. Den kanske har... Åh gud, här står också ett djur. Oj, nu råkar jag. Okej, hon kommer snart jobba. Jag visste inte att de började jobba på en gång. Jag vill leka med dig, Maggie. Jag vet inte om det här är djur som ingen har. Som man kanske kan adoptera ifall man pratar med dem. Eller om det är någon annans djur som bara springer omkring. Okej, men du är väldigt kissnödig. Jag undrar om han... Nej, han har inte heller kissat än. Så han måste verkligen kissa snart också. Hennes jobbbil kommer snart. Jag undrar ifall han kan hitta något annat jobb i den där tidningen eller om det bara kommer dyka upp samma. Åh, beröm. Sitt och stanna. Okej, nu ska hon gå till jobbet. Här är hennes jobbbil. Gud, den är verkligen sliten, men det är väl, alltså de kan säkert bli befordrade så kommer det nog komma bättre bilar efter ett tag. Men han måste skynda sig, alltså Mortimer. Han heter Martin, det är väl för att de har försvenskat namnet Mortimer, antar jag. Men du måste verkligen gå på toa och sen får du städa toan. Jag vet inte om den är skitig, men det går att städa den, så det är väl lika bra medan han ändå inte har något jobb. Jag kan ju alltid kolla i den där tidningen om man kan hitta något annat jobb eftersom att den ändå finns. Heta kändisar. Vi kastar den där tidningen också. Jag kan öppna magilådan. Alltså vi skiter i öppnaren. Jag tror det bara kommer komma fram en massa grejer om man vill åka till det här magilandet. Och det behöver vi. Jag kanske gör det någon gång. Vi kommer säkert göra det i något avsnitt. Men vi behöver inte göra det än. Ja, det fanns en annat jobb. Så ja, han får bli en medicinsk tekniker. Hon tjänar typ bara 90 och han tjänar 200. Så han fick ju verkligen ett bättre jobb. Vilken tur. Jag vet inte vad det finns för jobb, men jag antar att det finns några stycken olika i alla fall. Han lär behöva bli bra på logik, kan jag tänka mig. Så han kanske ska få... Kan han inte öva på logik? Vi kanske måste ha så här schackbord eller någonting. Annars i Sims 4 så kan man ju läsa sig, alltså läsa så att man blir bra på allting. Men jag antar att man inte kan det i Sims 1. Här får de i alla fall logik, det är inte schack, men det är något annat spel. Kan vi ha här ute kanske? Jag vet inte om jag har råd att köpa två stolar, nej. Men vi kan väl, jag hoppas att han kan spela själv så att han kan få lite logik. Alltså gud, kolla vad snabbt han levlar upp. Alltså gud, vad sjukt. Jag antar att det blir svårare ju mer han blir bra. Gud, vad är det som låter? Fortfarande har vi en massa djur som springer omkring här. Vi får undersöka lite mer om dem lite senare. Han har fått en till logikpoäng. Jag hoppas verkligen att han behöver logik sen, för nu övar vi jättemycket på det. Jag undrar när hon kommer komma hem från sitt jobb. Det står inte vilken tid eller någonting. Det stod säkert i när jag ansökte från jobbet, men här kan jag inte se. Jo, här kan jag se. Hon kommer hem klockan 23. Det är ändå ganska snart. De har verkligen så här, alltså deras arbetstimmar krockar verkligen med varandra. Så, och jag tror att simmarna kommer jobba varenda dag. Jag tror, de har ju inte så här att det är lördag och söndag ibland. Så jag tror att jobbbilen kommer varenda dag. Så jag ska försöka hinna göra så att de hinner få barn och sånt där också. Och hon blev befordrad. Det är ju jättebra. Okej, och så här antar jag att det ser ut att vi behöver få en poäng på alla de där. Men då kan vi öva på det senare. Jag ska se, hur mår du?
Han är extremt trött så jag tror att de båda får gå och sova. Jag hoppas att vi kanske hinner en stund imorgon att de får lära känna varandra lite bättre. Han skulle, ja, det här har ändå blivit äckligt och gammalt så han får gå och sova så får hon diska det här så får hon också gå och sova sen. Så det går så snabbt när man snabbspolar. Varför kan... Nej, de känner inte varandra tillräckligt bra så de kan inte sova i samma säng. Hoppas att hon kan sova i soffan hela natten. Det verkar som det i alla fall. Jag tror att han skulle börja jobba klockan 9. Hon börjar jobba klockan 15. Så vi ska försöka gå upp ganska tidigt så att de hinner lära känna varandra. Han får gå upp nu. Han behöver gå på toa så får han... Nej, vad har hänt i köket? Har diskmaskinen gått sönder? Gud. Den går sönder på första försöket typ. Inte så bra. Men han ska servera lite frukost. Hon kan få sova lite till. Tills han är klar med frukosten. För hon har ändå liksom ett sen... Okej, hon vaknade nu. Hon börjar torka upp det där. Jag hoppas att det inte kommer ut mer. Okej, så nu har ni mat och sen så ska de få lära känna varandra. De mår ganska bra. Han skulle kanske behöva duscha egentligen, men han får göra det när han kommer hem från jobbet istället. Gud, den kommer om en timme. Hur... Gud. Får jag panik. Jag hoppas verkligen att de hinner. Jag måste ju hinna få barn snart. Han kanske kan trotsa sin småkningsbil och hoppa in i den lite senare. Jag vet inte vad som händer ifall han missar jobbet. Ni behöver inte diska. Utan ni får helt enkelt lära känna varandra lite bättre. Och sen ska vi försöka flörta. Varför står det inte flörta någonstans? Okej, vi får prova att kyssas. Ge henne en liten puss. Åh, hon går med på det, vad bra. Men de får sig, de kanske inte har någon så här kärleksgrej, jag vet inte riktigt. Men det verkar komma upp lite mer alternativ nu när vi kysser och sånt där. Nej! Varför vill du inte nu då? Nu är de inte vänner igen. Alltså gud. Att det ska vara så himla svårt. Kyss. Okej. Vi har kommit lite framåt i alla fall i deras relation. Vi får helt enkelt fortsätta jobba på det sen. I värsta fall så får de gå upp mitt i natten så får de vara jättetrötta sen när de ska jobba eller någonting för de måste skaffa barn då. Men ja, jag tänker i alla fall att jag ska ta och avsluta den här delen här. Jag hoppas att ni tyckte att den här delen var bra. Så ses vi snart igen. Hej då!